man gillar klippet och ger tips på ny bana som jag skulle kunna spela, så kan man ha chans att vinna golfbollar. Jag lottar ut två stycken som är här, Supersoft Galloway. Så gilla klippet och kom med något förslag vilken bana jag ska spela. Då var det dags för baknian. Hål nummer 10, par 4 på 343 meter. Vill man egentligen ligga lite till höger, vilket är svårt för min drå. Bra börjchans. Den var 5 meter från pinnen. Vi gör ett försök för att peta i den. Skönt att starta med en birdie. Vi går vidare till hål nummer 11, ett par 3 på 139 meter. Det är ju grinträff i alla fall, även om det är precis ytterkanten. Lång putt, riktigt lång. För backen där i alla fall. Den ligger 1,5 meter vänster om pinnen. Den kommer inte ner till pinnen som jag trodde den skulle göra. En viktig putt. Ja, vi har kommit fram till hål nummer 12. Ett snurigt par 5 på 433 meter. Det gick ju sådär det. Jag tror vi tar om det. Tyvärr gick det inte så mycket bättre den andra gången. Jag skickar ut den till höger istället. Får leta lite boll. Ja, vi har hittat bollen här. Ligger en stubbe precis. Ja. Ja det. Det vore bra om jag kunde få ut den här i spel så har jag en chans, för det är som sagt, det här är min provisoriska boll. Vi försöker med något där. Det gick inte riktigt. Jag fick ut den! Jag ser på kameran, men jag gled på gräset ungefär 10 meter, sen gick jag upp lite grann och sen rakt ner i vattnet. Det var det hålet det. Vi plockar upp det hålet och går vidare till nästa. Ja, lite under 100 meter kvar till flaggan. Jag tänkte ta upp, men jag tänkte skam den som ger sig. Vi kör på. Kommer inte ner någonting. Tufft hål. Ska vi se här. En bort. Två plikt. Tre fram. Den provisoriska knackar jag ut. Femte ner i vattnet. Sjätte droppar jag. Sjunde fram. Åttonde hit och... ja, nej. Det blir en hel del slag. Den här för en nia. Vi tar nya tag på hål nummer 13, ett par 4 på 333 meter.
är brutalt kort. Ja, hål nummer 14, en par 4, dogleg höger, vatten på höger sidan. Här börjar man få på en ganska bra smäll från över. Normalt sett så är det en liten drå, men här lyckas jag inte riktigt få till drå. Ja, hål nummer 15, på 4, banans lättaste hål med index 18 alltså, 322 meter. Ja, återigen ett litet vattenbesök. Där ligger en liten TaylorMade, wow, den fiskar vi upp. Som sagt, stötta på kullen där, rulla ner. Och så rann ner här tyvärr. Inte superlångt kvar till flaggan. Så vi ser. Kom igen då. Målkant. Gött, en bogey. Ja, hål nummer 16, par 4 på 347 meter. Hade tur. Tog vi träna på. Även om det inte riktigt blev som jag hade tänkt så blev det ju ganska bra. En bra chans för birdie, cirka 6-7 meter. Så det här är jag. Hål nummer 17, en par 3, 155 meter, ett klassiskt bogeyhål för mig.
bollen bakom var ungefär några centimeter från att göra hio, så det var lite coolt. Jag vill ladda om för sista året här, 18:e. Tuff dogleg höger på 4. Det gäller att sätta en bra drive i spel här. Smet förbi. Så där ja. Avsluta med ett par. Känns bra.